Kim, under förmiddagen har flera personer förhört kring planeringen och kidnappningen av den här kände svenska artisten. Vad har framkommit under förhören hittills? Ja, det har ju varit en handfull förhör hittills med folk som är misstänkta för inblandning i samma sak. Men man tittar på förhören så är det ju väldigt olika historier som berättas helt enkelt. Vi har allt ifrån en utpekad kapten som säger egentligen bara en mening, att jag förnekar brott och jag kommer inte svara på några andra frågor, till någon annan som berättar en historia om att han har haft en personlig dispyt med den här artisten och att det på grund av det skedde en konfrontation, men det hade absolut ingenting att göra med någon utpressning eller någon större historia, utan det finns en bild på honom och den här artisten och det grundar sig i en personlig dispyt som de sen har löst. Liksom. Det är ingen större grej, menar han, och det är absolut, det ser värre ut på bilderna än vad det är. Så det är vad vi har fått hittills. Lite spridda skurar beroende på vem som har förhörts. Det är nu lunchuppehåll till 12:15. Vad kommer att hända i rättegången efter lunchuppehållet? Ja, vi har ju fler förhör att vänta under dagen. De har gjort så egentligen att man har börjat förhöra de som kanske är de yngsta, de som kanske är misstänkt för den minst grova brottsligheten, de som står längre ner i hierarkin så att säga i hela det här Vårbynätverket. I eftermiddag så kommer vi få fler förhör med människor som står lite högre upp då i hierarkin enligt åklagaren. Det bestämdes precis innan här, eftersom vi ligger före i schemat så kommer man egentligen, ett förhör som egentligen skulle hållas på torsdag med den utpekade ledaren för Vårbynätverket kommer istället hållas idag. Så vi har en del intressanta förhör att vänta. Ja, det har ju kastats om en del i schemat. Det är många som väntar på förhör med artisterna Yasin och Haval. Hur ser det ut kring det nu? Ja, de skulle egentligen förhöras idag enligt schemat. Så blev det inte, utan igår bestämde man att stuva om lite i ordningen helt enkelt. Istället kommer det bli enligt schemat att de förhörs på torsdag. Så är läget som det ser ut just nu. Det är den tredje och sista rättegångsdagen den här veckan.